både på ingen här. Kanske det kallar sig kolla. Det är andra dagar som kommer till ledningen. Men det är en dagar som andra dagar. Thank you.
Thank you.
det var också Eriksson. Jättar och vallen är av banan. Och det är Kjell och här. I don't know.
Jag har en gång efter kontakten av en gång och ställt av och jag har en gång.
yanımda aktar, onu yapacağı Allah'a korkun ayrı, korkun. Kari Häggman fällades för Anders Stolz-Hälsing. På andra sidan vill vi ha ifrån Mariestad, Västergötland, Göran Rosengren. Vi nybörjar igen, just som gråtidningarnas halm. Och högst upp då, min gamle kompis från Eksjöfärg sinner er. Har vi honom? Han som har bättre minne än vad jag har. Ove Karlsson! Kolla så vackra de är. Ha? Vilka jävla. Kommer ni ihåg hur man gör, Ove? Flyg, fattiga. Visst är så. Och seger i B-final och det till en femte plats i A. Pierre Åberg vinner VM-et. En riktigt fin bil hade han. Och köra den kunnan. En gammal amazon från en Koran Askersund. Han heter Thomas Rolfsson. Att det var en dubbel här. Men det räcker till en tredje plats för hemmasonen. Han var ju så nära. Men trea blev han. Vinner vi med stegen Jimmy Larsson! Och ännu närmare var ju nästa match. Han hade ju segen riktigt, riktigt länge. Och vi trodde nog att det var klart redan när han klev av kopplingen och Jan Fällar för nylig. Han kom i alla fall tvåa och det, han har ju varit så många finaler. Han är till en Niklas-Karlsson! Men, dagens namn idag. Återigen, vad var det sa du Morgan? 4-5 år sedan som du stod där uppe högst upp. Och du sa ju det, du var inte nöjd för du var där igen. Du är från Karlskrona. Du åker ju i Ravafonden och det är Morgan Eriksson! Och jag som nästan höll på att glömma intervjuar dig Morgan. Eller straffet. Stort grattis till alla dessa härliga killar som har bjudit på sån otrolig körning här idag. Jag var nära där att det hade blivit en dubbel för dig Niklas Karlsson. Du stod ju här högst upp på pallen i våras. Men det är lite annan dignitet idag. Ja, så är det. Problemet med att vinna sin hästbräckset är att vad ska man göra en häst? Och
Och inte nog med det här. Här kommer våran Stixen som kommer ifrån Rumskulla. Som har Rumskulla skjol. En kille som har varit med i många år. Jag är till och sponsrat det här arrangemanget. Har tillbringat många veckor här i Gnagardalen. Försett folkhälsåkarna med delar ifrån sin skjol till Rumskulla. Han är en riktig pärla, ska ni veta. Jag tycker vi är, han är en riktigt stor applåd. Och där nere i luften sitter, så ser vi hjärtetrevlig kille. Ja, det blir tvättmaskinen när jag kommer hem sen. En jättestor applåd avslutar det där. Ett stort grattis, folk, allihopa. Och hjärtligt välkomna tillbaka.